Välkomna till Delirious Euphoria Records podcast. Mitt namn är Björn Lindqvist och idag är vi otroligt peppade av att ha dagens gäst här, som är en av Sveriges största indie-vokalist och låtskrivare och en av mina personliga favoritartister. Många av oss lärde känna honom på tidigt 2000-tal på fronten av Nauru, en internationellt känd indie-rockensemble. Efter att ha lämnat Nauru bakom sig 2008 så producerade han en rad hyllade soloalbum som gav honom en chans att bredda sitt redan imponerande musikaliska territorium. Hans senaste skiva som släpptes i april i år heter Under the Surface. Det är en ära att få ha honom här med oss idag. Välkommen ska du vara till studion, Axel Lundén. Tack, kul att vara här. Den nya skivan, den har beskrivits som sorg i ljudformat. Hur var det att prodda så strax efter... Menar du utan Micke? Ja, jag antar ungefär som hur det låter. Man måste säga att albumet låter vackert. Ja, det låter som ett rent helvete enligt mig. Eller så kanske det är min uppfattning om hur det var att skriva låtarna, att leva med processen. Kanske låter som ett slags vackert helvete för vissa. För de som lyssnar, Micke Berg, som tragiskt gick bort för bara ett år sedan, var känd som trummis för punkbandet Attacks och även som din trummis, Axel. Men självklart var han mycket mer än så. Jo, självklart. Vi var gifta tillsammans i mer än 10 år. Men jag kom egentligen inte hit för den anledningen. Jag är här för att snacka om musiken som gjorts nu i efterhand. Ja visst, absolut. Men Micke, han hade väl alltid en stor roll i låtskrivningsprocessen, eller hur? Ja, det stämmer. Jo, något som jag tror många undrar över, har det varit svårt att skriva låtar utan honom? Ja, det är mitt soloprojekt. Men han och jag, vi var liksom en enhet. Jag brukade ju skriva låtarna och han hjälpte mig till och från med lyriken. Jag bollade låtidéer med honom, fick hans feedback. Micke var inte bara min man. Han var min kompositörpartner. Låtskrivande blev ovanligt socialt för en soloartist. Senaste albumet låter lika ensamt som det kändes när jag skapade den. Förutom Kåre så var det inte mycket samtal under processen. Det var bara jag. Det gjorde ont att vänja sig vid. Kåre Jansson, alltså din basist. Han är den enda jag litar på att bolla idéer med på samma sätt som jag gjorde med Micke. Han kan nog inte alltid varit lätt att jobba med, men han stannar kvar för någon anledning. Det låter som hela situationen har varit tuff. Att släppa det här albumet har minst sagt varit kämpigt. Det var som ett krig. Ja, lite dramatiskt kanske. Men i krig kan du inte bara ignorera problemet och låtsas som ingenting. Hela din omgivning står i lågor och ett ständigt hot av förintelse driver dig. Jag hade inget val än att hålla mig själv sysselsatt. Det var så jag hanterade. Men nu när det är klart ute i världen så känner jag mig vilse. Jo, man kan dra ut på turné och PR, vilket också håller mig upptagen. Men att skriva låtar för ett album blev en helt annan typ av engagemang. Det omringade liksom hela min värld, vilket var det jag behövde. Jag skulle till och med säga att jag inte hade överlevt det första året om jag inte hade slukats av känslan att vilja skapa någonting från sorgen. Då måste det ha varit terapeutiskt att få rensa systemet. Visst, det kan man säga. Men efter att kriget är över, eller när en naturkatastrof har passerat, kan du kolla dig runt och bara, jävlar. Och nu? Hur återställer jag allt det här? Fattar du? Betyder det att du har börjat med nästa skiva då? Nej. Hjärnan har liksom sagt stopp. Kanske det här är min sista utgåva. Just nu har jag slut på idéer. I alla fall för tillfället. Inte precis vad ditt bolag vill höra, eller hur? Ja, men jag tror nog det kan drabba alla musikartister då och då. Jo, men alla låtar handlar om mycket. Vad kommer de handla om nu? Jag skrev ett helt album om när jag miste honom. Ska jag bara fortsätta skriva om förlusten, om och om igen? Det vill jag inte, helt ärligt. Jag tror inte att någon annan skulle vilja det heller. Det räcker med ett album. Albumet är ju för sig helt makalöst. Alla borde lyssna på den. Du kommer säkert få tillbaka din inspiration igen. Du har trots allt varit väldigt produktiv genom hela din karriär.
Ja, du har antagligen rätt. Det har bara aldrig hänt mig för. Jag måste väl vara utmattad. Den skivan var rätt krävande. Jag vigde tonvis med arbete åt att skriva den. Så man hoppas att folk kommer uppskatta den. Jag hoppas att den kanske kan hjälpa människor. Att de kan hitta någon mening med mycket stöd. Det skulle hjälpa. För jag kan inte finna någon mening. Hans nya album heter Under the Surface och är tillgänglig nu på Delirious Euphoria Records. Axel Lundén, tack så hemskt mycket för att du kunde komma hit idag och vi hoppas innerligt att din idétorka försvinner snarast. Tack för att ni hade mig här.